Showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Night breezes seem to whisper Sycamore tree. Dream a little dreamer. Sensational double thrill stock car spectacular at 7:30 at noon. Vad hakten alla var Bullfest hela dagen Lite mjöl från livets grottekvarn Bullfest hela dagen Stort och stort, det har vi alltid gjort Så det är Bullfest hela dagen Alla var Bullfest hela dagen
har vi alltid gjort, så det är kul att gå glad.